är väl det hon, den rubriken som hon hamnar under, Jenny Valentine, som är en väldigt framgångsrik brittisk-amerikansk ungdomsboksförfattare. Men hon skriver ju det här segmentet som kallas för ung vuxen, som är en sorts brygga över till vuxenlitteraturen. Så det här kan man ju läsa med stort utbyte även om man är lite äldre. Men historien är ju jättespännande, ja, med dubbelgångaren. Ja, det är en pojke som är på glid i London. Han är föräldralös och han har haft vänliga människor som har tagit hand om honom. Men nu inser han att han lider av någon sorts existentiell förtvivlan. Han har hamnat på ett härberge där han har hamnat i slagsmål. Nu kommer socialhjälpen och det kommer två socialarbetare och säger vi tror att vi vet vem du är. Och han tittar på bilden av en pojke som inte är han, men som är väldigt lik honom. Och så tänker han så här. Det här är en biljett till en annan tillvaro. Så han säger ja. Han byter identitet, eller hur? Det är jättespännande det. Och kommer in i en familj som är väl fungerande. Det där måste ju kunna vara lösningen på alla problem stundtals. Ja, men jag blir en annan. En ny start. En dubbelgångare. Ja. Men om, eller hur? Ja, men om. Blir det så himla bra? Ja, alltså det är ju någonting hela tiden som skaver. Han vet ju att han är någon annan egentligen. Och vad är det som har hänt med den här pojken, den riktiga Cassiel? Mm. Var är han någonstans? Han har varit borta i 2 år. Vad har hänt honom? Så till slut, plågad av sitt dåliga samvete, så börjar Chap att nysta i historien om dubbelgångaren Cassiels försvinnande. Och det han kommer fram till är ingen trevlig historia. Mm. Say no more, punkt, punkt, punkt. Självklart. Men, för det här är något som passar unga vuxna som ju vill ha händelser hela tiden, eller hur? Ja, för det är det möjligtvis som skiljer en ung vuxenbok ifrån en vuxenroman. Det är det att man har liksom inga marginaler som ung vuxenförfattare. Det måste hela tiden vara en spänning. Inte så att det hela tiden måste vara någon som står och pangar i något hörn eller så, men det måste vara en spänning genom hela boken. Det går inte att ha transportsträckor. Och det här är en otroligt välberättad historia. Så Jenny Valentine har lyckats i det avseendet? Hon är en fantastisk författare. Och betyget blir då? Blir en 4. Mm. 2 4 och 1 3 idag. Ja. Dubbelgångare Jenny Valentine. För unga vuxna, de som inte läser så ofta ibland. Och ytterligare en sån bok. Nej, det här är en sån fantastisk bok att sätta i händerna på en sån. Tack så mycket, Yukiko. Tackar, tackar.